Vi satt här i måndags och pratade om revansch, och revansch blev det verkligen. Vad säger du om 4-0-segern mot Falkenberg? Nej, men det var gött. Vi var riktigt påkopplade och tog väl 10 minuter innan vi kom in ordentligt i det. Men sen hade vi ju två riktigt bra lägen där runt en kvart ungefär med Karjalainens skott och sen Benjamin som strök stolpen. Och sen så gnuggade vi på och sen så var det ju några riktigt fina mål. Alltså det får man säga, det var högklassig fotboll de här målen som vi gjorde. Och fyra på huvudet är inte så ofta det händer. Så det var kul. Och andra halvlek så var det ju en period där vi kanske kunde känna att de hade lite mycket boll. Men samtidigt så hade vi bra kontroll i det defensiva, så visste vi att när vi gör 3-0 är det över. Och det blev det också. Så att, nej, det totalt sett en jättebra prestation. Anthony van den Hurks position har ändrats lite grann och sen har han satt dit 7 mål på 3 matcher mot otroliga siffror. Mm. Vad säger du om honom och hans insatser? Ja, det är som du säger. Vi har ju jobbat lite grann på... Vi började ju då säsongen med han i en väldigt tydlig central forwardsposition längst upp. Som vi kallar nummer 9-position då. Där han är den som ska spela längst fram och gå i djupled och gå på första stolpen vid inlägg och ja, den rollen. Och det gjorde han okej. Okay. Han gjorde ju några mål i början, men sen blev han skadad och var borta en längre period. Och då fick vi ju gå runt lite grann där, Viktor spelade några gånger i den rollen och så vidare. Och sen gjorde ju Max det väldigt bra då mot Gais när han fick den nummer 9-positionen och spela längst fram. Och det blev lite annat spel, han löper mycket djupled. Och sen kom Anthony tillbaka då efter landslagsäventyret och då kände vi att det där, då kan vi jobba lite med Anthony, lite mer i 10-rollen då. Och Max längst fram då. Det funkar ju väldigt bra. De spelade ihop i 4 matcher i rad. Och Max gjorde mål i alla 4. Och Anthony fick komma lite bakifrån. Och det passar bättre för han också på inläggen. Och komma lite bakifrån. Och droppa ner lite grann i mellanrummet och så. Så att vi kände väl att det kan bli ett bra par. Och så försvann Max då. När vi kände att vi hade hittat det paret där. Men sen, och sen så har ju Assad kommit in och gjort det bra. Och sen kom... Har Karjalainen kommit in också nu då som ytterligare ett alternativ längst fram då. Och så Anthony spelar lite bakom. Men så blev det då mot Akropolis att han blev lite överambitiös. Han var lite överambitiös och hamnade lite för långt ner i planen då. Det var ju inte så som vi ville egentligen. Utan han blev lite för mycket involverad i speluppbyggnaden för långt ner i planen. Och då är det långt upp till målet när vi sen ska göra mål och så vidare. Så där fick vi korrigera lite och Anthony förstår själv också att det är där. Så inte riktigt så som vi vill att han ska spela. Så i matchen efter sen då mot Västerås Falun så hittar vi rätt i liksom i när ska han droppa ur och när ska han gå djupled då. Och sen så har han hittat mer och mer rätt i det och sen så har det ju blivit nu då. Vad är det? 6-7 mål va? 7 mål på 3 matcher. Så att det är bra. Nu har han hittat verkligen på rätt yta på planen där vi vill att han ska spela och med spelarna och han linkar ihop bra på ett bra sätt. Så att men det är så det är i fotboll. En ständig process. Och ibland när man hittar något som funkar så ja, då kanske det förstörs av att det kommer en skada eller någon avstängning. Eller i det här fallet en försäljning på Max. Men det är så det är i fotboll hela tiden. Det är färskvara. Men just nu är vi i en bra fas där, absolut. Imorgon väntar ett Skånederby mot Trelleborg. Det är kanske inte det stora derbyt för oss i år, men ändå ett derby. Hur är känslorna inför matchen? Ja, men det är väl bra och det är absolut ett derby. Det kan man definitivt känna. Alltså. Så att det finns ju en prestige i luften mellan HF och TFF och har alltid funnits sedan många år tillbaka. Så att det är kul. Det blir roligt att åka ner där. Gräsplan, klassisk arena, klassiskt möte och vi är väldigt laddade. Vi vet att det kommer bli en tuff match. Det kommer krävas en topprestation av oss. Vi möter ett bra lag, ett välorganiserat lag, disciplinerat lag, har en hel del bra spelare med mycket erfarenhet i sitt lag. Så att det kommer krävas en maximal insats, men det ska vi få ut och gubbarna är enormt taggade på att åka ner där och försöka vinna matchen. Det är helt klart så. Senast var det ju inte bara startelvan som gjorde det bra, utan även inhopparna när de kom in gjorde också mål och assist. Hur viktigt är det för gruppen att även de som inte startar matcherna är i bra form? Ja, men det är jätteviktigt och det är ju alltid så att det är inte 11 spelare som vinner. Utan vi är ett lag, vi är en grupp, vi är en enhet och där ingår ju att det blir skiften på olika sätt. Och därför var det extra kul
med att de spelarna kom in och gjorde det bra och fick vara delaktiga i mål och avslut. Och det är bra för deras självförtroende också. Det visar också att det finns spelare som vill komma in och knacka på dörren och som utmanar dem som är i startelvan just nu om deras positioner. Så att det är en viktig faktor. Och dessutom nu har vi en bra skadehistorik. Nu ska jag inte prata för mycket om det, för då blir det alltid någon skadad. Det är Viktor Lundberg då, som är på väg tillbaka igen då, och så har vi dem som har varit skadade sedan tidigare. Men annars ser det ju relativt ljust ut där, så att det får vi hoppas att det håller i sig.